Hej och välkomna till en föreläsning med informationskompetens i högre utbildning. Jag heter Claes Dahlqvist. Och jag heter Stina Larsson. Och vi jobbar som bibliotekarier här på Lärande Resurscentrum på Högskolan Kristianstad. Vi tänkte börja med att presentera upplägget på det här kursmomentet. Lärandemålet för kursen är att med stringenta argument kunna diskutera informationskompetensens roll i högre utbildning samt hur informationskompetens kan tillämpas i undervisning. Vad vi förväntar oss och som vi vill förtydliga är att vi vill att ni ska visa kunskap och förståelse för informationskompetensens roll i högre utbildning samt planera och genomföra undervisning i informationskompetens. Det här momentet examineras i huvuduppgiften att planera utbildning. Och det är en skriftlig redovisning och ett seminarium och det omfattar 4,5 poäng. Upplägget för det här momentet består av den här presentationen, den här föreläsningen, två stycken uppgifter och kurslitteraturen. Och föreläsningen kommer att bestå av tre teoretiska perspektiv, styrdokumentens roll, vetenskaplig grund, överföring mellan utbildnings- och yrkespraktik och planering och genomförande att tänka på. Här ser ni litteraturen till momentet. Och det är två artiklar ur en antologi som heter Informationskompetenser. Och de här artiklarna finner ni i It's Learning. Högskolelagen och examensordningen kan också vara bra att titta på. De finner ni på de här adresserna. Även rapporten som var med på föregående moment, Utbildning på vetenskaplig grund av Selje och Södling, kan också vara intressant att läsa i samband med det här kursmomentet. Ja, här har vi sammanställt era svar på uppgift 1 som ni fick där ni skulle reflektera över er undervisning i informationskompetens och vad som diskuteras kollegor emellan. Och resultatet är inte så överraskande, det är kanske ungefär vad vi hade förväntat oss faktiskt. Bland annat så är det ju hälften av er som har svarat som har reflekterat kring informationskompetens som något som rör system. Att ni refererade nästan direkt till att informationskompetens har med kanske en lärplattform att göra, hur man strukturerar information och använder en lärplattform. Och det kan man kanske säga att det är en del av informationskompetensen, men bara en bråkdel av vad begreppet innehåller egentligen. Och hälften nämner ju också att informationskompetens har att göra med att söka och hitta information och att använda olika typer av databaser. Ungefär hälften var det. Och där refererar ni också till andra källor som man kan tänka sig här. Olika webbsidor på nätet och så vidare. Olika myndigheter som är viktiga och så. Att ni refererar till olika sorters källor som kan vara viktiga inom just ert ämne. Även vetenskapliga artiklar nämns ju också. En tredjedel nämner att informationskompetens handlar om att granska och värdera information, som är en viktig del av informationskompetensen, att vara källkritisk. Som sagt, en tredjedel. Och det tycker vi är ganska liten tredjedel, men det kanske också var för våra förväntningar. Vi trodde väl att det var ungefär så många som gjorde den här kopplingen, för det är ju någonting som har framkommit under senare tid, att man kopplar informationskompetens till källkritik och kanske inte så spritt ute i undervisningssammanhang som man skulle kunna förvänta sig faktiskt. Och en tredjedel nämner vikten av att hålla sig ajour inom sitt yrkesområde, och det är ju också såklart en viktig del av informationskompetensen, att man i sitt yrkesliv, när man väl kommer ut ifrån högskolan, att man behöver informationskompetensen även då. Och det är ju bra att det var ändå så pass många som nämnde det. Det kanske vi inte hade förväntat oss alls, att ni skulle reflektera över den biten, som ju är en viktig del såklart att fundera över när man har en sån här undervisning på inom högre utbildning. Och vi är inte heller så förvånade över att diskussioner mellan kollegor om informationskompetens var ganska ovanligt.
Och att det är inte så många av er heller som nämner ordet bibliotek eller bibliotekarier i det här sammanhanget i era inlämningsuppgifter, som ofta är den parten som man samarbetar med i de här frågorna. Efter den här föreläsningen så får ni ytterligare en uppgift, och den går ut på att ni ska reflektera över hur ni kan tänka er att förändra er planering och genomförande av undervisning i informationskompetens efter att ni har sett den här presentationen. Ni kommer också ha nytta av den uppgiften i er examinationsuppgift. Informationskompetens har diskuterats i ett samhällsperspektiv. Det har setts som en förutsättning för livslångt lärande, också som en demokratifunktion. Att kunna utnyttja sina medborgerliga rättigheter så behöver man vara informationskompetent. Men vad betyder informationskompetens i en akademisk kontext? Vi har då valt ut tre perspektiv på informationskompetens inom tre olika forskningsgrenar. Och det man kan säga generellt om olika definitioner av informationskompetens är att de flesta definitioner innehåller orden söka, värdera och använda information. Och de här olika perspektiven inom forskningen påverkar ju också naturligtvis betydelsen av begreppet, eftersom man har olika sätt att se på lärande och kunskap. Och begreppet har också ändrat betydelse och innehåll över tid. Det första perspektivet som vi har valt är det behavioristiska perspektivet. Och inom det forskningsperspektivet så listar man informationskompetens som ett antal generella färdigheter som en student ska ha. Och i USA och Australien så har man utfärdat standarder för vad informationskompetens är. Och det har varit främst olika intresseorganisationer, främst från bibliotek, som har sysslat med det här. Man ser alltså informationskompetens som en generisk färdighet. Som en basfärdighet som är enkel att föra över mellan olika sammanhang. Och man har en ganska instrumentell syn på informationskompetensen. Man ser också att de är väldigt lätta att mäta, och man kan bara bocka av de här kompetenserna på en lista och mäta dem också då genom kanske datorsimuleringar. Vi har en forskare som heter Christina S. Doyle som har gjort en väldigt känd definition av informationskompetens. Och hon tog sin utgångspunkt i American Library Associations definition, som är en sån här lista från en intresseorganisation. Och hon har utvidgat den här med fokus på färdigheter då och mätbara kompetenser. Och här ser man också att informationskompetensen betraktas som en linjär process i motsats då till en process. Att man går från en punkt till en annan. Och ni kan själv titta igenom punkterna här. Och ni kan se också att just att finna källor och söka och att använda information faktiskt nämns i listan. Mm. Det andra perspektivet som vi har tänkt att belysa är det så kallade fenomenografiska perspektivet, som också brukar kallas för variationsteori, eller det variationsteoretiska perspektivet. Inom fenomenografin så utforskar man människors sätt att förstå fenomen i sin omvärld. Och fokus inom perspektivet är att studera variation i människors sätt att uppfatta de här fenomenen. Och ett av de fenomenen kan då vara informationskompetens. Det man också betonar är studentens eller den lärandes perspektiv, fokus på individen alltså. Och man har en konstruktivistisk syn på lärandet. Det är också viktigt att man ser informationskompetensen som ett mer komplext begrepp, och att det inte bara är avbockningsbara färdigheter på en lista. Och att det också är viktigt i lärandeprocessen att man ser den här komplexiteten. Mm. Här har vi ett exempel på ett fenomenografiskt perspektiv som forskaren inom biblioteks- och informationsvetenskap Christina Bruce har givit. Och det är
utifrån hennes avhandling Seven Faces of Information Literacy, som hon har identifierat 7 stycken aspekter på informationskompetens. Där nummer 1 är då den minst komplexa sättet att se på informationskompetens. Och nummer 7 här i listan är det mest komplexa sättet att se på det. Och det viktiga i undervisningen är då att fokusera på att studenten förändrar sin egen uppfattning av begreppet och går från ett mindre komplext till ett mer komplext sätt att se på det. Och hon har ju också konstaterat att i den undervisning som bedrivs inom informationskompetens så är det endast eller oftast 1:an och 2:an här på listan som tas med. Och det är då alltså att kunna söka och att finna information med hjälp av informationssökningsprocessen. En av de viktiga forskarna inom det fenomenografiska perspektivet är Mandy Lupton. Hon kom med sin avhandling 2004 som heter The Learning Connection. Hon menar att målet är att studenterna då ska få en mer komplex bild av informationskompetens och att reflektera kring sitt eget synsätt leder till djupinlärning. Som ett exempel så kan studenterna arbeta med portfolio där man beskriver hur ens egen förståelse av ämnet har utvecklats under tiden då man söker och använder informationen. En tredje fenomenograf eller forskare inom fenomenografisk teori är Carol Kultau. Och hon har blivit väldigt känd för sin information search process eller informationssökningsprocess modell som hon presenterade i sin avhandling från 1989. Och i den modellen så tar de fasta på affektiva, kognitiva och handlingsorienterade aspekter på sökprocessen. Och känslor och handlingar och tankar beskrivs i de olika stegen i sökprocessen utifrån de olika aspekterna då. Och slår också fast att informationssökningsprocessen är en del av lärandeprocessen. Och i och med att man söker faktiskt för att lära sig någonting. Det tredje och sista perspektivet som vi kommer att ta upp är det sociokulturella perspektivet. Och där ser man informationskompetens som en del av ett socialt, historiskt och kulturellt sammanhang som informationskompetensen inte kan frikopplas ifrån. Man pratar då om lärandets situerade karaktär. Man ser att det är problematiskt att ta med sig kunskaper från ett område till ett annat. Och där kan man till exempel se att olika källor är viktiga inom olika praktiker. Man menar också att ämnesanknytningen i informationskompetensundervisningen är avgörande och att ämnessammanhanget är en förutsättning för lärandet. Inom den här forskningsgrenen så har man ju fokus på handlande och på interaktion och kollektiva och materiella praktiker. Att lärandet sker alltid i en praktik. Och att interaktionen är en del av lärandet. Att man interagerar med varandra gör att man lär sig. Materiella praktiker menar man att det kan vara till exempel vilka källor som man använder inom ett visst område. Databaser, tidskrifter och så vidare. De är ju fast knutna till sitt ämnessammanhang. En av forskarna inom sociokulturellt perspektiv är Anne-Marie Lloyd. Hon menar att man inte kan bli informationskompetent endast genom undervisning utan att alla våra erfarenheter och kunskaper påverkar vår förmåga att kunna söka och hantera och använda information. Hon har varit väldigt intresserad av att studera olika yrkesgrupper i arbetslivet. Hon har bland annat studerat hur ambulansförare som är nya ute på arbetsmarknaden upplever informationen på den nya arbetsplatsen. Och det visat sig att informationskompetensen blir tydlig i en kollektiv praktik genom de verktyg som man använder på arbetsplatsen.
och genom den reflektion som sker. Men det mest intressanta kanske med Lloyds studie är att informationskompetensen också manifesterar sig kroppsligt. Man lär sig alltså genom att se på de erfarna ambulansförarna hur de utför olika arbetsmoment och sedan öva dem också. Med andra ord så kan alltså informationskompetens också vara en fysisk förmåga. Om vi ska sammanfatta de tre olika teoretiska perspektiven på informationskompetens så kan vi säga att inom behaviorismen så ses informationskompetens som olika färdigheter som lätt kan bockas av. Det är ett fragmentiserat sätt att se på kunskap och ger endast en ytinlärning och är en förenklad bild av lärandeprocessen. Man ser de här färdigheterna som generiska färdigheter, generiska kompetenser som är lätta att applicera i andra sammanhang. Och man kan säga att behaviorismen har ett instrumentellt sätt att se på kunskap och lärande. Och i de andra perspektiven, det sociokulturella och det fenomenografiska, så sätter man lärandet och studenten i fokus. Och informationskompetensen ses snarare som en lärandeprocess. Och i det sociokulturella och fenomenografiska perspektivet så ser man på begreppet informationskompetens som mångfacetterat. Och inte låter sig beskrivas i olika listor eller standarder. Som man kan göra då i det behavioristiska perspektivet. Och inte heller så beskrivs informationskompetens som en generisk förmåga inom det sociokulturella och fenomenografiska perspektivet, utan informationskompetens är beroende av ett sammanhang, en kontext och eller en praktik. Undervisning i informationskompetens regleras faktiskt i lagtexter och förordningstexter. Nu tänkte vi att vi ska gå igenom de styrdokument som är viktiga för undervisningen i informationskompetens i högre utbildning. Vi börjar med Bologna-processen och dess betydelse för informationskompetens. I de dokument som finns inom Bologna så står ofta begreppen att söka och värdera information. Och det förknippas då med generiska färdigheter och anställningsbarhet som har varit viktiga ledord i Bologna-processen. Man använder egentligen inte begreppet informationskompetens inom Bologna, men delar av informationskompetensen kan man ju säga att den finns med. Eftersom söka och värdera information är en del av informationskompetensen. Progression är också en viktig del i kunskapsutvecklingen som då också bör finnas i den här undervisningen. Högskolebiblioteken fick en viktig roll i Bologna-processen när fokus blev stort på de här färdigheterna så att säga. Och biblioteken blev också delaktiga i att skriva nya lärandemål för informationskompetens. Ett annat viktigt styrdokument är högskolelagen. Och i dess paragraf 8 så står det: inom det område som utbildningen avser ska studenterna utöver kunskaper och färdigheter utveckla förmåga att söka och värdera kunskap på vetenskaplig nivå, följa kunskapsutvecklingen och utbyta kunskaper även med personer utan specialkunskaper inom området. Och inte heller här nämns informationskompetens explicit, men delar av begreppet nämns. Utbildningen på avancerad nivå kan också vara värt att nämna. Utbildning på avancerad nivå ska innebära fördjupning av kunskaper, färdigheter och förmåga. Och snarlika skrivningar kan man också se i Universitetskanslerämbetets utvärderingar. Där man har granskat studenternas uppsatser. Och där kan man också läsa då att studenten ska visa förmåga att söka, samla, värdera och kritiskt tolka relevant information i en problemställning samt att kritiskt diskutera företeelser, frågeställningar och situationer. Och det här är då ett examensmål som utvärderas på kandidatnivå.
Ett annat styrdokument som är viktigt för informationskompetens är högskoleförordningen. I den finns ju bilaga 2 som innehåller examensbeskrivningar. Och där finns beskrivningar av hur informationskompetens ser ut för både generella examina och för yrkesexamina. Titta gärna där för era utbildningar och se vilka mål som beskriver informationskompetens just för er utbildning. Det kan också finnas lokala dokument som beskriver hur informationskompetensundervisningen ska se ut. Högskolelagens och högskoleförordningens paragrafer tas ju med som lärandemål i utbildningsplaner för programmen. De målen bryts sedan ner i kursmål i kursplaner. Det kan också finnas lokala policies om hur informationskompetens ska ingå i programmen och hur arbetet ska bedrivas. Högskolan i Borås har ju jobbat med de här frågorna och har utarbetat en samarbetsmodell för hur informationskompetens ska integreras i alla deras program. Det har skett genom ett rektorsbeslut som sedan har implementerats i deras verksamhet. Det ska också kunna finnas progressionsplaner för hur progressionen då ska se ut inom informationskompetens genom utbildningen på programnivå. Här på Högskolan Kristianstad finns det inga sådana progressionsplaner och inte heller någon lokal policy för hur vi ska arbeta med informationskompetens. Några sammanfattande reflektioner kring styrdokumenten och informationskompetens är att begreppet informationskompetens används inte explicit överhuvudtaget i något av dokumenten, utan det är delar av begreppet som söka och värdera som används. Lärandemål för informationskompetens finns ofta under rubriken färdigheter och förmågor och inte under kunskap och förståelse. Man kan också fundera vilket teoretiskt perspektiv som egentligen genomsyrar styrdokumenten för högre utbildning. Nu ska vi prata om informationskompetens i ett större perspektiv. Informationskompetens är en del av en utbildning på vetenskaplig grund. Selje och Södling säger i sin rapport Utbildning på vetenskaplig grund att forskningsanknytning innebär att studenterna själva blir förtrogna med de generiska färdigheter som är en förutsättning för att skapa kunskap. Informationskompetens är också bara en av många akademiska kompetenser som studenterna behöver. Bland andra kan man ju nämna läsa och skriva akademisk text, kunna reflektera, tänka kritiskt, analysera och kanske också kunna arbeta i grupp eller självständigt. Studenterna får ju en akademisk informationskompetens under studierna, där man lär sig att söka och finna akademisk litteratur. Men det är också viktigt att hålla sig med ajour med forskningen också i yrkeslivet. Att kunna vara en forskningskonsument också på sin arbetsplats. Men Selje och Söling ser också i sitt forskningsmaterial att studenterna ofta upplever en motsättning mellan utbildningens teori och yrkeslivets praktik. Det är ju därför också viktigt att vara tydlig med vad de här akademiska kompetenserna har för vikt för yrkeslivet. I den här artikeln från Kristianstadsbladet intervjuas en kille som har gått sjuksköterskeutbildningen på högskolan i Kristianstad. Han ser inte vikten av undervisningen informationskompetens alls i sitt nuvarande yrkesliv. Han förstår inte varför man skulle lära sig söka vetenskapliga artiklar och skriva isär. Utan när han kom ut som sjuksköterska så var det andra saker som var viktigare för honom. Överföringen av informationskompetens mellan utbildnings- och yrkespraktik har diskuterats utifrån det sociokulturella perspektivet och ifrågasatt om det överhuvudtaget är möjligt. Selje har diskuterat frågan och kallar den här problematiken för en transferproblematik. En annan sociokulturell ansats och som har fokus på informationskompetens just är en empirisk studie där grundskollärare, sjuksköterskor och bibliotekarier har studerats.
och hur de upplever informationspraktiken i utbildning och yrkesliv. I den här sammanställningen av utbildning i informationskompetens under studietiden av samma författare så ser vi att grundskollärare, sjuksköterskor och högskolebibliotekarier anser sig få en akademisk informationskompetens. Men att grundskollärarna har ingen nytta av den här informationskompetensen i yrkeslivet. Sjuksköterskorna däremot ser nyttan av den för den egna kunskapsutvecklingen och hålla sig ajour med forskningen. Medan som sagt grundskollärarna varken får någon informationskompetens för sitt arbete med sina elever eller för den egna kunskapsutvecklingen. Men vilka delar av informationskompetensen är då överförbara och vilka är det inte? Louise Lindberg, Olof Sundin och Sanna Talja har tittat på det här och de menar att de delar av informationskompetensen som är överförbara, det vill säga generiska, är kanske informationssökningen i sig. Som en mental process och sökbeteenden. Till exempel kan man exemplifiera det här då med ett sökteknik. Det här med att använda boolska operatorer, eller boolsk söklogik som man kallar det för. Och också det här som vi har tittat på tidigare, den här känslokartan som Kultau har gjort. Som visar vilka känslor man känner i vilka stadier av arbetet. Som också då kan sägas vara generellt oavsett vilken sökprocess man befinner sig i inom vilket ämne som helst. Sen finns det då delar som är bundet till en viss praktik, till en viss kontext. Och då är det såklart ämnesstrukturen. Och källorna är också bundna till praktiken. Det är ju vissa källor som är viktiga inom vissa områden. Och det är också betydelsen av informationskompetensen är också bundet till en praktik. Vad är viktigt just inom den här ämnesområdet? Vad är viktigt för en jurist? Vad är viktigt för en blivande läkare till exempel? Och det kan man också tänka på att vilka databaser är viktiga för en läkare och vilka databaser är viktiga för en jurist? Vilka källor används inom olika ämnesområden? Sammanfattningsvis skulle man kunna säga så här att de som undervisar informationskompetens behöver faktiskt ha en förståelse för hur information söks och används just i en arbetsplatskontext. För det underlättar faktiskt för överförandet just från studierna till arbetslivet. Och här kan man ju tänka sig att verksamhetsförlagd utbildning, VFU, skulle kunna ta en stor roll i det här arbetet. Här kan ni se en sammanställning av de olika tre perspektiven som vi har talat om tidigare. Notera särskilt här skillnaderna då mellan överföringsmöjligheten mellan de olika praktikerna. Där ni ser att behaviorismen menar att generiska kompetenser är enkla att överföra. Inom fenomenografin så säger man att det är möjligt att överföra kunskaperna om man har ett varierat synsätt på informationskompetens. Inom det sociokulturella perspektivet menar man att det är problematiskt, men man kan förbereda sig för yrkeslivet. Vad ska man då tänka på när man ska planera och genomföra sin undervisning i informationskompetens? Integrering och samarbete är såklart viktigt i sammanhanget. Forskning visar att informationskompetens bäst utvecklas i en ämneskontext, har vi ju sett, utifrån det sociokulturella perspektivet. Man kan fundera på vem som ska undervisa informationskompetens. Ska det vara bibliotekarien som kommer in och undervisar i programmet? Eller ska det vara läraren med sina ämneskunskaper? Eller ska det vara båda? Ska både läraren och bibliotekarien vara med vid undervisningstillfället? Det är viktigt att man ger undervisningen vid rätt tillfälle så att man inte får informationskompetensundervisningen för tidigt eller för sent. Det är viktigt med progression genom studierna.
informationskompetens behöver ges vid olika tillfällen under studietiden. Det är viktigt att man på en strategisk nivå kan planera undervisningen i informationskompetens för att kunna få kontinuitet. Det är viktigt att ha en planering på strategisk nivå. Inom det här området så är det annars ganska vanligt att det blir personberoende. Det är avhängigt av vilka relationer som bibliotekarien har med lärare inom högskolan. Och det ger inte alls någon likvärdig undervisning, utan de relationerna som fungerar bäst ger studenterna mer undervisning. Och det här är också viktigt för alla akademiska kompetenser, bland annat också för att läsa och skriva akademisk text såklart. Det är kanske också viktigt att lärarna lyfter den här frågan till en strategisk nivå på programmen och pratar om de akademiska kompetenserna där. Och sen får man ju också tänka på att den här planeringen tar ju mycket tid. Det finns också en falang inom forskningen som menar att informationskompetens faktiskt kan agera som ett eget ämne. Och det är först när man har en poänggivande kurs som informationskompetensen får tyngd. Och för att den då också blir meningsfull för studenterna. Den behöver alltså inte integreras i ett annat ämne. Viktigt är såklart också att tänka på att man ska undervisa i det som målen faktiskt beskriver. Forskningen har visat att sambandet mellan lärande och informationskompetens inte har slagit igenom i den undervisning som faktiskt sker. Studien visar att undervisning i informationskompetens handlar mest om att söka och hitta källor. Medan det som examineras är att värdera källor och analysera dem och kritiskt värdera dem. Och att använda informationen. Alltså så bygger undervisningen så som det är på det mer färdighetsbaserade sättet att se på informationskompetens. Ett behavioristiskt perspektiv. Och det man kan säga är att det formatet som fokuseras i undervisningen snarare än innehållet. Trots att källkritiken har ju blivit viktigare och viktigare i dagens informationslandskap. Ja, här har vi sammanställt några frågor som kan vara tänkvärda att reflektera över när man ska planera sin undervisning i informationskompetens. Och då kan man fundera på vilket perspektiv har du egentligen på informationskompetens? Hur påverkar det undervisningen och studenternas resultat egentligen? Vad innebär informationskompetens i just din utbildningspraktik? Får du med delar som är akademiska? Får du med delar som har vikt och tyngd för yrkeslivet? Och hur utformar vi undervisningen för att vi ska bäst stödja studenternas lärande? Finns det delar i informationskompetensen som är generiska och andra som inte är det? Och vilka är det i sådana fall då? Fundera på det. Och har du som lärare och bibliotekarien olika sätt att se på vad informationskompetens innebär just i din utbildningspraktik? Och hur ska ni överbrygga de klyftorna i sådana fall? Ja, det var vår presentation. Hoppas ni tyckte den var givande. Ni får väldigt gärna kontakta oss om ni känner att ni har några frågor. Lycka till nu med uppgiften.